Ja, det var ju stort mästarmöte mellan Clara Svensson och Mikaela Laurén i helgens boxningsmatch på Hovet i Stockholm. Vann, gjorde Clara. Stort grattis, Clara. Tack. Som har vinnarbälte och allting med sig. Ja, till och med det matchhandskarna faktiskt som jag fick med mig också. Så att vi ser lite fin rekvisita. Det var ju rejält upptrissad stämning inför matchen, Clara. Berätta, varför tror du att det var du som gick som segrare ur den här matchen? Nej, jag är de bättre boxarna och då har jag varit väldigt självsäker med en lång tid. Så jag är ganska fascinerad över oddsen här. Mina vänner och bekanta har gjort sig en del vinst på bettingen här. Så nej, jag har en väldigt stor rutin och jag har förberett mig väldigt väl. Så att, jag är den bättre boxarna helt enkelt och det visar jag lördags. Det säger experterna också, de som kan sin boxning, om vi pratar tekniskt. Men det är ju oftast så mycket mer än bara det tekniska i just såna här sammanhang och i en sån här match. Ja. Hur hanterar du huvudbiten? Nej, men det är ju en mental prövning, absolut. Och det är otroligt mycket press. Så att för min del så handlar det mycket om att ha en distans till allting. Vi har gjort väldigt mycket media och såklart hypat upp den. Och då gäller det liksom att ha den distansen och veta att man är med, men man lägger inte så mycket energi i de sakerna, att man sparar det där till själva prestationen. Så att jag har hela tiden haft ett slags fokus på att det är lördag kväll det gäller. Så att, det kräver ju mycket visualisering och kunna liksom hantera det. Men jag är rätt disträ i grunden, så jag tror det hjälper också att man inte går och oroa sig. Så att, men du måste ju också känna av pressen förstås, Clara, inför det här mötet. Hur gjorde du då precis minuterna före? Vad var det som gjorde att du kunde behålla fokus? Ja, det, på något sätt så går man in i någon slags krigsuniform. Och även när man går in med den här walk-in, det var väldigt gåsigt, det var en sån atmosfär, verkligen laddad stämning. Men där är det också att inte kanske ta in för mycket känslor eller gå in, utan man är i den här tunnelseendet. Så att när matchen väl börjar, jag har inte hunnit se matchen, men jag är så fokuserad så jag kommer inte riktigt ihåg vad som har hänt. För man är, alltså jag är i alla fall någon annanstans då liksom. Nu såg vi precis avslutningen, det här korta bildsammandraget som du säkert kommer få titta mer på senare. Men när armarna höjs, om du tar oss med till den situationen, vad tänker du då? Ja, men det är ju någonting som jag har visualiserat såklart, att det är min näve som då höjs, som ni gjorde. Så det är en väldigt viktig segergest såklart. Och det, i denna matchen så var det ju mer av en lättnad faktiskt, för att det var lite av en måste-match. Alltså, den här matchen som jag hoppas på att få datum om ett tag, det är ju Brekkhus då, världsmästarinnan från Norge, Cecilia Brekkhus. Där är det mer allt att vinna. Här var det rätt mycket att förlora med lämna landet och prestige och en egen heder i det. Så att, jag är väldigt glad att jag kom segrande ur den. Ni har ju sagt en hel del om varandra, eller så har ni inte sagt någonting till varandra eftersom ni inte velat prata inför den här matchen. Vad tycker du egentligen om Mikaela Laurén? Det är svårt för mig att svara på det. Jag känner inte henne personen, vi har aldrig umgåtts. Jag har respekt för henne som idrottare, men när det gäller boxning så är jag mycket bättre. Det är skönt att få bevisa det, för det har varit otroligt mycket snack och frustrerande också när man vet att det är lite tungt, och det blev tydligt i lördags kväll också. Och jag tror många har köpt de här med att man ska sluta i tredje ronden, men ju närmare vi kom matchen så ändras ju det där snacket. Och jag tror att många ser på mig bara, men hon ser inte så tuff ut, det är inte massa tatueringar och grejer, men jag visar nog vem som var tuffast i lördags kväll. Liksom. Så att. Jag var i Spanien i helgen och läste mig till det här på söndagen när nyheterna kom på morgonen där. Och så såg jag en bild där du höjde din hand så här ut mot läktaren och så räckte du upp mellanfingret. Ja. Det var en bild som fastnade hos mig och som jag inte Nej, men det var ju inte i matchen, utan det var medan jag stod och blev intervjuad av Magnus Dahlbom då, som var moderat eller vad man ska säga. Och då buade ju hennes fans liksom och betedde sig. Så då, är det här före matchen? Alltså? Nej, det var efter matchen. Så att, då tyckte jag det var osportsligt. Då var jag lite less på det. Så ja, du kan sådana händelser, sådana fingrar visa sig. Men du, Clara, jag undrar, i andra idrotter så är ju de fysiska förutsättningarna kan vara helt avgörande. Jag var gymnast till exempel när jag var liten, men blev alldeles för lång och då var det kört. Ja. Hur viktiga är de psykiska förutsättningarna just i boxning? För att fysiken är viktig, det förstår ju alla. Men just Jag tror självförtroende är någonting som är väldigt, väldigt viktigt när du ska prestera och tävla. Och har du inte
självförtroende så kan du aldrig gå upp som en vinnare. Det är liksom avgörande. Men sen tror man också måste balansera upp det med självkänsla såklart för att kunna våga och kunna hantera de här prövningarna. Så det är ju en kombination som ska fungera och det är någonting man måste jobba på. Men självförtroende känner jag just den här tävlingsskallen att vara bäst när det gäller. Det är, jag vet inte hur man förklarar om man kan träna sig till det eller om man måste ha det i grunden och sen kunna förstärka det med mental träning. Men det är någonting som jag alltid har självförtroende i. Att jag vet att när det är pistolen mot tinningen och när det gäller, då är det då jag levererar. Jag måste vara lite hotad, annars är jag ganska så här. Varför är det så? Nej, jag vet inte om jag är lat i grunden, men jag behöver vara liksom pressad för att få ut mitt bästa. Det är så det är. Mm. Hur och med vem eller vilka ska du sätta dig och titta på den här matchen? Ja. Ja, jag får väl kolla på den. Min tränare och jag får väl sitta ner och kolla in det, för att jag är min egen upplevelse som sagt. Och det ska bli intressant att se om det stämmer. Ibland har man en helt annan bild. Jag var ganska självkritisk. Jag tyckte inte att jag var visa på sådana här tekniska delikatesser eller hade en så här jätteskön känsla i dagsformen. Liksom. Men kanske så underordnat där och då? Ja, jag vet inte. Så att, men som sagt kan man kolla på den och se vad man kan förbättra och vara glad för och klappa sig själv på axeln för det man har gjort. Jag är otroligt stolt och glad att det gick bra. Ja, förhoppningsvis väntar en ännu större match. Men när du vandrar ut i vår studio med bältet, vad gör du med för känsla? Men det är ju rakryggad och lite så här revansch och att någon, ingen namn nämnde, har fått äta upp sina ord. Stort grattis, Clara. Tack så mycket. Och lycka till nu i mötet mot Cecilia Beck. Jag kan hälsa honom för att han hade lite fel föraningar. Så ni kan hälsa honom, han ska passa sig. Du, vi bandade här och noterade att han ska passa sig. Det var en väldigt rolig avslutning. Tack så mycket. Alltid lämna med en varning. Mm.